Funktionen f av x är lika med 24 500. Multiplicerar med 1,015. Upphöjt till x beskriver Mikolajs lön i kronor. Där x är antalet år från och med idag. Funktionen gäller i 5 år, inte mer än så. Hur mycket tjänar han om 4 år? Så ska vi titta. Det betyder att vi har f av 4 är lika med 24 500 multiplicerat med 1,015 upphöjt till 4. Så om vi skulle räkna den med vår miniräknare så har vi 24 500 multiplicerat med 1,015. Sen den här använder vi upphöjt till. Där kom den. 4. Så blir det 26 000 då. Cirka 26 000 kronor. Okej. Vilken lön har han idag? Då vet vi att om vi har y är lika med c multiplicerar med ax som du har lärt dig. A är ju förändringsfaktor och c är den där gamla värde, om man säger, eller ursprungsvärde. Så om vi tänker på att i den här funktionen som vi har så c är 24 500. Så om vi tänker, ja, om vi svarar här nu, det är 24 500 kronor. Hur många procents löneökning ska han få per år? Och då ser vi, går vi tillbaka, A är ju förändringsfaktor. Så har vi A som är 1,015. Det betyder att den ökar med 1,5%. Om jag skulle ta bort den 100% från början så har vi 0,015 som ger mig 1,5%. Så här, hur många procents löneökning ska han få per år? Det är ju 1,5%.